En vanlig fallgrop när man vill förbättra sin styrning är att titta på innehåll, vilka kopior, vilka mått, vilka mål har vi. Hur ser processen ut, årsklockan, när ska saker göras eller vilka verktyg som används, affärsplan, budgetprognos och vilka system man gör det här. Det är viktiga frågor för styrningen är allt det här och det svarar på frågan vad, när och hur. Men det svarar inte på den kanske viktigaste frågan för styrningen. Varför har vi en styrning? Vad är orsaken till att vi har en styrning i vår organisation? Ett första steg till att reda ut svaret på frågan varför är att ta ställning till 3 stycken påståenden. Det första är, har vi vår styrning för att få kontroll över organisationen? Eller har vi vår styrning för att skapa engagemang i organisationen? Det andra påståendet är, har vi en central enhet som har ansvar för styrningsinformationen? Eller är det så att affären själva har ansvar för informationen som används för styrning? Det sista och tredje påståendet är, har vi en styrning för att säkerställa att vi minimerar våra kostnader och på så sätt skapa lönsamhet? Eller har vi en styrning för att säkerställa att vi maximerar värde och på så sätt skapa lönsamhet? Det finns inga rätt eller fel. Olika organisationer har olika orsaker till styrningen. Det är viktigt dock att ta ställning till varför man har en styrning. Genom att svara på frågan varför kan man säkerställa att vad och hur och när görs på ett effektivt sätt. Styrningen blir smart och effektiv. Och det ökar möjligheten för att skapa ett beteende som faktiskt ligger i linje med organisationens strategi.